har. Ah, det är Kalanka på den och så står det What's up? Och jag tror jag köpte den här tröjan på New Yorker, men jag är inte säker. För att jag kommer typ aldrig ihåg vart jag handlade mina kläder, så att, ja. Men nu kör vi med igång med videon! Yay! Hejsan! På er! Ska vi kramas? Åh, jag har lust att krama någon, men jag är hemma själv. Ni som läser min blogg och ni som följer mig på Instagram vet redan om det här. Men för er som inte gör det, hej! Nej då, men vad fan. Det är så här att mina vänner, de överger mig. Okej, nej, de överger mig inte. Nej, det är så här att Marika, Malin och Linnea, mina vänner, de är så här, de är så här duktiga. Du vet, duktiga barn, de som faktiskt, ja, skötte skolan och eller typ så här fixa så att de fick betyg och sånt där, så att de, ja, ni vet, duktiga barn, eller de är inte barn, men ja, ni vet, duktiga elever, bla bla bla. Det är så här att Malin, visserligen är hon ett år yngre, är hon det? Eller är hon två år yngre? Ah, jag har ingen koll, ja, i alla fall, hon är yngre än mig. Och hon vi gick ju vanligt tillsammans, men hon skulle bli ensam dans, nu skulle hon i så fall bli ensam danselev där, och hon skulle gå kvar där i Vansbro, så hon har flyttat till Falun. Falun! Så att nu har Malin flyttat till Falun, och Marika och Linnea, de har sökt högskola i Gävle, och där kom de in. Yay! Jag är så glad för deras skull. Så att Marika och Linnea har flyttat till Gävle. Linnea har flyttat till Falun. Nej, Malin har flyttat till Falun. Så att jag har inga vänner kvar. De har flyttat. Och det är lite så här. Alltså jag är jätteglad för deras skull. Det är så här. Jag är jätteglad för att de har liksom kommit in och kan studera och la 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 och så vidare. Det är bara det att jag då, hur långt har jag kommit med mitt liv? Liksom, jag är inte klar med skolan, jag är inte alls klar med gymnasiet överhuvudtaget. Jag har svenska, engelska, matte, historia, naturkunskap, alltså alla de här viktiga ämnena kvar. Jag är inte alls klar med dem överhuvudtaget. Det enda viktiga ämnet som jag är klar med, det är samhällskunskap. Och visserligen har jag godkänt i dans och teater och sånt, men det, ja. Och Marika, hon jobbade nu i sommar. Och jag vet inte om Malin gjorde det, men jag tror det. Jag vet inte hur Linnea har, för jag, ja. Men i alla fall, som sagt, hur långt har jag kommit? Jag är inte klar med skolan. Jag har inte jobbat. Det jag gör, det är att bloggar och gör videos, och jag känner lite så här. De, mina vänner, har kommit liksom så långt att de liksom kan fortsätta. Men jag känner mig så här. Det jag gör, jag sitter hemma och dricker kaffe. Typ, alltså det känns lite som, man känner lite så här, jaha, nu är jag jättemisslyckad, jag kommer ingenstans med livet och bla bla bla. Men anledningen till att jag liksom är hemma och inte kommit någonstans, det är ju för att jag mår dåligt. Alltså som ni, för er som har följt mig ett bra tag, ni vet om att jag mår skitdåligt. Jag har till och med gjort en video om det, jag berättar att jag har mått psykiskt dåligt i 12 år. För er som inte vet, så började jag må dåligt redan i 8 års ålder. Så ja. Så det är inte slätt, och det blir bara värre och värre för varje dag, och jag vet inte. Och jag hade ju tänkt att söka jobb nu till hösten, men jag känner att jag pallar inte. Det är inte för att jag är lat, utan det är för att alltså jag mår så dåligt att jag kan inte. Jag vill gärna, för jag behöver pengar, men vad ska jag göra? Jag vet inte, fan. Vad ska man göra då? Alltså det är inte så jävla lätt. Alltså saker och ting blir så jobbigt och jättesvårt när man mår så pass dåligt. Det är jättesvårt att förklara om man aldrig har varit alltså i det här depression bla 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 själv, eller om man inte har, alltså ja, ni vet. Har man aldrig varit i någonting själv eller upplevt någonting själv, då är det jättesvårt att förstå helt. Förstår ni?
hur jag tänker. Nej men det var väl bara det. Alltså jag är självklart glad för mina vänners skull. Men jag känner mig bara såhär. Jag vet inte. Misslyckad och. En av mina andra vänner som. Eller. Jo, en av mina andra vänner. Hon har dock inte flyttat. Så. Hon har blivit mamma. Skitbra mamma är hon. Hon är jättebra morsa. Men jag känner bara så här. Jag då? Alltså jag är absolut inte det då för barn än. För jag är bara 19 och jag känner liksom att. Jag med ett barn. I det här tillståndet, nej. Men min vän, hon är en jättebra mamma och så vidare. Och jag är jätteglad för mina vänner och så vidare. Men det är bara att det är jag känner mig så bara. Varför kan inte jag klara av det? Varför kan inte jag klara av att jobba? Varför kan inte jag klara av att gör någonting för att det känns. Fan! Nej men vad fan, alltså jag vet inte. Nu vart det här kanske ganska deppigt, men vad fan! Lika bra så att ni får veta liksom, ifall, ja jag vet inte. Den här videon är säkert 100 år lång, men vad fan. Åh, gud, känns som jag bara gnäller. Usch. Nej, men jag är för glad att jag har då någonting jag har tak ur huvudet. Det är bra. Och ja, jag har ju en pojkvän och vilket, ja. Svårt att tro va? Med det här, har en pojkvän. Men ja, det har jag. Men ja, jag har de pojkvän i alla fall. Det är ju någonting positivt här i livet, antar jag. Men jag känner, så, jag känner mig bara så allmänt misslyckad när inte jag har klarat av skolan och ja. Jag vet inte vad jag vill komma till för poäng, men ja, nu vet ni i alla fall. Och jag ska försöka sluta hålla på så här med mitt hår. Jag vet att folk tycker att det är irriterande, men det är svårt att låta bli, okej? Okay? Men nu ska jag inte dra ut på videon. Någon mer. Ni får sköta om er så hörs vi i nästa video. Hejdå!